Det blir vitt den här gången här. Jo, men nu får de här att gå sönder. Ja, nu är det på gång. Det är nästa som kommer att knäcka här. Ja, tror du? Ja, jag tror Unkas gör det. Unkas kommer att få alla pengar. Och du måttar här först. Det är den som slår sönder den som får det som är i, eller? Ja. Okej. Okej, okay, Unkas, hittar du vägen? Ja, tack. Nu ska det gå. Nu slår du. Nu. Ja. En gång till. Ja, känns det lugnast lite. Nu börjar pengarna komma. Nej, det kommer pengar. Kom lite pengar. Okej, okay, nu får nästa gubbe ta och smälla till där. Jag har sagt det. Det kanske var framgångsrikt i det. Ja. Men nu känner hon ju att gå ut. Ja, jag får göra det. Ja, men det gör vi då. Det visar jag här. Det brukar de blanta i effekten många avsnitt. Som det är tvärtom. Kan du leda mig? Ja, och du är med här. Där, nu backar jag. Oj, vad mycket godis det kom. Han håller inne på pengarna, eller? Nej, jag har från godis. Godis. Jag ska ta. Det är godis. Det ser sant ut. Tappade något barn här. Här får du göra ordentligt smör. Nu. Jättehårt. Oh! Jag fick allt. Du fick allt. Oj, man får alla pengarna. Robba. All right. Ta du och sänka nu. Sista. Så. Vi filmade. Ja. I duschen. Alltså vi filmade. Sara. Go for it. Äntligen lite aggression nu. Grab him. Den kommer åka ner här. Grab him by the gonader. Vad heter det? Så. Oj, passande musik. Wow, yes. Kommer du glassa dig sådär? Stenhåll. Oh, Sara, blir du vald först i brännvals? Anna? Nej, faktiskt inte. Sist, tror jag. Ingen? Vänta lite.
Ja, han kikar. Ja, jag kikar. Oj, vad fint det blev. Ja, sådär. Ja, det var snyggt. Nu är det en snygg installation. Fantastiskt. Åh, vad fint det blev. Det var skönt att bli av med. Man blir mer aggressiv har vi gjort idag. Ja, det var det. När man slår. Ja. Men det blir jättesnygg installation. Ja, den blir väldigt bra där. Som en svans. Hälsegubb. Men du var med, eller? Extremt fint. Ja, Stefan, kan du tycka? Ja, kanske. Men vi kommer att... Ska det gå, eller? Ja, men jag får googla på det. Det är hemligt. Det är Jag såg den sen jag sen då så här sitter och äter. Nu är det fint. Det är fint. Ja ja. Psykologiska. Så fina ni är, så funkar det bra. Alltså då funkar det. Men då tar den också. Men det